Hallå där allihopa och välkomna till Låt oss stirra på tjejen och ligger i sängen på magen. Och nej, det är det inte. Välkomna tillbaka till Let's Play Hotline Miami. Och det är jag här, Turbo Sven, som vanligt. Och i förra episoden så sköt vi en jävla massa snubbar. Och vi träffade de här tre snubbarna i rummet igen och de sa en del grejer som var lite intressant. Och jag har mina föraningar, men jag tänker inte säga någonting för jag vill inte säga, om jag har rätt så kan det vara spoilers, så jag vill inte säga dem just nu. För jag är rätt så säker på att det jag tror är rätt. Eller stämmer. Hi, it's Pat from the club. We want you to DJ tonight. You're free to play any kind of music you want. Bear is on the house. We're on 212 Northeast 24th Street. What? 200... Fucking. Dress to kill. See ya. Okej. Okay. Alltså det spelar ingen roll vad du säger att jag ska ha för kläder. För jag menar, jag klär mig likadant hela tiden då så. Om du kanske har missat det. Push it! Pop it! Okej. Nu ska vi se vad den nya masken gjorde. Dogs don't attack. Fuck yeah, den ska jag ha! Surprise bitch! Hello jävlar, du lever! Hello doggy! I'm sorry. Ja! Du! Det där var inte jag beredd på. Bra jobbat! Okej, okay, låt... Ja, men satans jävla perkele! Kan jag sluta ställa mig framför dörrar och skit? Eller fönster och sånt som de dödar mig? Okej, okay, låt oss kolla nu. En där. Machete där. Vad fan. En där. En där. En där. Surprise! Okej. Okay. Nu ska jag försöka springa in och ta den där jäveln bara. För nu då kan vi gå in och ta jävla macheten och bara... Bitch! Du lever inte längre! Och så ska jag ta den här. För undrar om jag kan göra så här då. Jag kan bara... BOOM! Snö! Snö i pungen och käften i magen. Okej, okay, jag måste kanske slå honom. Och nu bara... PUNG! Och så kör vi igen. En sån här bara... PUNG! Och så tar vi en machete och bara... PUNG! Vad är det här för något? En kniv, jag vill ta en jävla kniv. Okej. Okay. Vad jag behöver nu är ett vapen som typ den här, så jag kan bara... Och sen har vi den här som bara... Aha! What the fuck? Sluta lev! Okej, okay. Stage clear antar jag. Kul att gå uppåt. Okej, okay, jag kanske ska gå in rakt in. Okej, okay, vi ska se. Vad har vi för något? Ta här först bara. Bra jobbat! Katana! Bra jobbat! Min! Så jävla min bara. Bra jobbat! Oh, nej! Förlorar min katana nu. Då blir jag ledsen. Ta han... Med pistol istället. Oh yeah! Nu då. Med pistoler! Jävlar! Okej. Okay. Bra jobbat! Oh damn! Det där var awesome! Det där var awesome! What? Oh, what? Körde jag precis en The Hound och bara klyva dem på mitten? Fan, klyvat var ju! Oh, det var awesome! Snö i fittan är inte trevligt. Av med hubbe. Och nu bara... Vänta, hugga. Macheten är awesome, jag älskar den. Okej. Okay. Bra jobbat! Vi tar... Ah! Oh! Oh! Mördar han? Ja, jag gjorde. Okej. Du är inte snäll. Okej, okay, nu då bara. Fan. Okej, okay, en gång till med feeling. Fan. Okej, okay, en gång till med mer väntan än feeling. Så vi kör så här bara. Boom! Nu bara. Sir Ilan, bring me his head. Ja. Okej, okay, och jag måste bara säga. Musiken här var fan awesome. Kan du gå ut igen för jag vill inte ha dig i det där rummet. Fuck you. Fuck you. Okej, okay, jag bara väntar på att någon går vid dörren. Det var att en. Två. Jag dog. Tar vi den här gången. Boom! Samurai. Nu då. Aha! Ah-ah! Jag kanske ska slänga den istället. Jävlar! Okej. Okay. Den här gången siktar jag in mig på honom så jag kan sikta bättre med mitt slängande. Du är så död som man kan vara i det här livet. Okej, okay, jag vill ha dig nära här så jag kan bara springa in och bara... Bra jobbat! Oh, damn. Jag älskar man. Kliver om sådär bara. Oh, damn. Du är den snubben. Alltså, på förra banan. Då trodde jag på slutet där. Då tänkte jag när man kom till den här telefonhuset-grejen. Då tänkte jag bara, fan. Den här snubben måste ju haft en motorsåg. Men nej. Han måste fan haft en jävla... Eller han hade en jävla... Nära klyvar-grej, men fortfarande är det awesome. Okej, okay, jag tänker vänta tills han kommer vid dörren. Och då kommer jag bara... Bra jobbat! Bra jobbat! Ah! Bra jobbat! Hund! Hund! Yes! Ny machete! Men! Okej, okay, nu går vi uppåt. Oh, damn! Folk är så jävla döda här, alltså! Ja, vänta, gick jag? Oj, fan. Jag gick ner igen. Wow. Jag trodde jag hade gått till nästa våning och jag var typ bara... Wow! Jävlar vad... Det måste vara... Bara, jävlar, vem fan har gjort det här? Och sen märkte jag... jag var på nedervåningen igen. Okej, jag vågar inte riktigt gå upp här. Ja, men du, han kan ju se det där. Ja, men du, det där var inte schysst. Yes! Okej, nu. Du såg ingenting. Ja, men du, det var hela stol i vägen. I'm over. Okej. Okej. Feeling. Feeling denna gång. Bra jobbat! Bra jobbat! Åh, damn son! Jag bara, hämta! Du skulle ju dö! Jävla... du fuskar. Yes! Okej. Okay. Klyva på mitten. Aha! Bitch, du är död. Jävlar vad jag sitter och skriker nu, känner jag. Men alltså, jag älskar att spela, typ. Man blir lite, jag blir stressad. Pumpad. Jag blir stressad och pumpad som bara fan. Okej, pumpad kanske låter fel, men i alla fall, jag blir typ stressad när jag ser att de kommer och går och typ skjuter mot mig. Jag blir som bara, kom igen, döda mig inte, snälla. New weapon. Jag kommer säkert få en jättedåligt. Ja, det får jag också. Okej, new mask. Rufus. Okej, vad är det för något? New weapon. Beer can. Det är värdelöst. What the fuck? Hey man, I gotta tell you something important. I got a dead guy over here. This, all of this is not really happening. Take a look. What? What you saw just now did not actually happen. You don't look like you believe me. Then, allow me to demonstrate. What? Hey man, nice to see you. Friendly faces are few and far between these days. Just take what you want, my treats. What? Have a good night, man. See ya. What the fuck? Huh? Vad I helvete är det som händer? Okej, nu är jag jävligt intresserad här. You have one new message. Boop. Hi, this is Rick from the real estate office. There's a There's a showing for an apartment downtown today. It's in Southwest 121st Street, apartment 35. Open house. Just swing on by when you have the time. What? Så det här kommer bli det här typ megahus jag kommer få nu då. Eller, ja, större hem i alla fall. Crackdown. Be faced and efficient. Survive one bullet. Jag tänker behålla masken. Ni är död! En annan sak att... Okej. Jag frös lite där för jag såg båda de kom springandes. Och jag har faktiskt... Jag kommer att tänka på en sak som jag vill säga. Den här musiken som är nu... Jag älskar den här musiken, den är skitawesome. Okej. Kan vara en av mina favoritlåtar i hela spelet. Jag vet inte. Det kan vara det. Okej. Hund. Hund igen. Okej, jag behöver köra en riktig surprise. Vad är det? Och jag vill ha den där macheten. Surprise buttsex! Med en kniv. Okej. Oh damn, det var öppet där. Surprise! Oj. Buttsex! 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 Åh, åh, så jävla mycket buttsex. Åh, det blev perfekt. Aha! Okej, dåligt. Ah! Jag såg inte den där jäveln. Aha! Så perfekt kan det inte gå. Okej. Aha! Så där gör man. Okej. Och nu. Aha! Så död kan man inte vara här i livet. Och du är ännu mer död. Du är också död. Du är också död. Jag är också död tydligen. Buttsex till allihopa. Okej, okej. Sämsta kastet i historien. Aha! Nu jävlar. Den här gången. Bättre kast. Yes! Så perfekt. Och. Av med ditt huvud och. Jag skulle ha slängt den men. Nu lärde jag mig okej. Va? Vad fan hände? Jag vet inte riktigt hur det här gick till men... Eller ja, hur jag klarade mig och så men... Okay. Jävlar vad jag fuckar upp mitt liv! Okej. Nu körde vi den här gamla goda tekniken. Där var han och bara, du är där. Åh, du är också död. Okej, alltså jag älskar att spela, det är så jävla roligt. Nu ska jag... Okej, den där hunden kommer gå förbi, då ska jag bara... Surprise! Aha! Åh! Ha? What the? Okej. Okej. Så... Okej. Visst! Om du vill köra så, så gör vi det. Okej, det där var typ... Jag råkade trycka på fel knapp. Okej. Nu då, den här gången kör vi med mer... feeling i vårat kast. Och... surprise bitches all around. Aha! Jävlar, han flög fan genom dörren, jävla kroppen. Över kroppen, över kroppen. Aha. Jävlar, the police is here. Okej. Ni är så död som man kan bli i ett sånt här hus där jag är. Okej, nu då. Aha! Åh, vad älskar jag spela. Okej. Och nu tar vi dig. Och dig. Och dig. Så tar vi hunden. Sen så skulle jag vilja springa in och ta dem där. Okej, nu kommer polisen in här. Då tänker jag ställa mig här inne och bara... Fuck. Okej, jag kan inte göra något mot dem. Okej, jag behöver nog vapen. Ja, men jag ska ju inte gå där. Okej, den här gången kör vi med mer feeling. För nu känner jag, vi har börjat få slut på tid till den här episoden. Och jag... vad heter det? Vill verkligen ta och klara det här någon gång. För nu känner jag att jag har failat allt för många gånger. Okej, så du död. Plus så har jag mycket mer som jag ska spela in idag. Så jag vill inte ta... jättelång tid till att bara spela in en video. Eller ja, snarare två videos vid det här laget. Hur, varför såg du mig? Okej, det där gick ju... Går! I hela huset. Okej. Nu då. Aha! Så! Om ni bara kommer hit, då jävlar slår jag ihjäl er. Försök ni bara. Försök ni bara. Huh? Kom hit då. Men... vad är det för fel på er? Okej, det var en snubbe där inne, såg jag nu. Ja, men du, jag sprang lite för nära. Okej, det där är perfekt. Och nu bara... och så bara... yes. Nu går det bra här igen. Och så hunden nu då. Polisen är här, jag tänker springa. Okej. Ja... Jävla åkte för fan! Okej. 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 Jag klarar det. Och vi fick tidigt och precis sluta på den här videon. Men jag ska kolla vad jag fått för betyg och sen ska jag köra lite på det som kommer efter. B-, det är fan bättre än C+. Rami. Cool. New weapon. Oh yeah, motherfucking scorpion. What the fuck? Ain't that right, Hawke? Go? Okay. What the? Let me do. What do you want? Could you hurry up? We're closing soon. Jag tror jag är på typ alla jävla sorters droger som finns där ute, ja. Okej, jag är jävligt nyfiken på vad fan det som händer. Men i alla fall, det var allt för idag allihopa. Tack för att ni kollade. Subscriba, lämna kommentar och ge en tummen upp så blir jag väldigt glad. Och Fylke blir nog också väldigt glad, han också. Ja, och jag hoppas att vi ses nästa gång på Let's Play Hotline Miami. Vi ses då. Hej då. Buttsex, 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 buttsex. Åh, så jävla mycket buttsex. Så perfekt kan det inte gå.